intressepolitiska aktiviteter. Järvaveckan anordnas av stiftelsen The Global Village. Vår ordförande Annika Hessler deltog i ett panelsamtal på temat hur det är att leva med funktionsnedsättning i Sverige idag. Annika lyfte vikten av att införa FKB. Internationella funktionsrättsdagen äger rum den 3 december. I år bjöd vi in politiker från de 8 politiska partierna på ett digitalt samtal.